hålla ena sidan av huset så kan jag hålla andra. Jag håller vid vägen då. Nej, det är längre in. Jaha, men säg det. Jag håller baksidan här. Närmaste huset. Han är fortfarande kvar där ja, uppe. Han är på, jag tror han såg mig. Den sämst. Det blåa rör på sig. Nu ute. Knockad. Gott. Någon stekpanna om du vill ha. Åh, oh, en stekpanna. Är det en bil åka nedanför mig? Du är lite framman nu. Han stannar under mig här. Ja. Han springer här nere. De burpade. Och sen sprang de åt olika håll. Jag har två rakt nedanför mig här. En är knockad. En är närmre under. Typ rakt under. Vi är precis i kant med cirkeln här också. En som var vid Ljungstrand. Håller på att dra boosters. Jag kan inte sikta när jag ligger där. Så skadad. Jag kommer upp bakom dig. Han är knockad. Han uppe bakom mig är knockad. Ska vi se. Börjar det röra på sig nu eller? Nu. Gör det, ja. Så lugnt. Skadad. Ja. Han tittar fram på vänstersidan. Han knockar mig. Det går inte att skjuta igenom där. Nej, jag har försökt få honom. Han... Jag ser honom här. Nej, nu ser jag inte honom längre. Han är bakom där. Jag är i det blåa. Gött är det. Fan alltså. Det är irriterande.